I en tid då det allmänt anses att människan är en produkt av sin livshistoria, sina relationer, sin plats i samhället och sin känsla av sammanhang och riktning i tillvaron, kan det för ansvarsfulla katoliker och alla av god vilja vara berikande och klargörande att läsa och studera påven Sankt Johannes Paulus den andres brev till familjerna. Den boken ser ut så här. På latin heter den Gratissimam Sane. Och det var hans bidrag till det internationella familjeåret 1994, som var initierat av Förenta Nationerna och som för kyrkans del möttes i Rom den 8-9 oktober under 1994 med temat Familjen är hjärtat i en kärlekens civilisation. Och efter detta stora möte har världsfamiljemöten organiserats av påvarna. Alltså sedan då, 1997, år 2000, år 2003, år 2006, år 2009, år 2012, år 2015, år 2018 och sist år 2022. Med tanke på de stora och svåra utmaningar det moderna västerländska samhället, som vi känner bäst, försöker bemöta, är varje sådant stort initiativ från kyrkans sida av största värde. Även om faktiska problem inte ger med sig så fort på kort sikt. Kyrkan följer mycket uppmärksamt den samhällsutveckling och den förändrade synen på äktenskap och sexualitet som kännetecknar hela det förra seklet. Hon anser att familjen och familjelivet är grunden för hela det mänskliga livet och kallar familjen kyrkans väg. Hon gläder sig åt att Världssamfundet också betonar familjernas betydelse och försöker främja dess framtid och själva livskraften. Kyrkan har blivit sänd av Kristus till alla folk, som vi läser i Matteus 28:19, och vill därför på alla sätt bidra till en sann livets kultur. Det gudomliga mysteriet med ordets människoblivande har alltså ett intimt samband med den mänskliga familjen. Inte bara en enda familj, den i Nasaret, utan på något sätt med varje familj. Analogt med det andra Vatikankonciliet säger om Guds son, som genom att bli människa på något sätt förenat sig själv med varje människa. Så skriver påven i sin inledning. Vad är det då som tas upp i brevet till familjerna? Gratissimam Sane. Påven belyser under rubriken Kärlekens civilisation följande teman. Till man och kvinna skapade han dem. Det äktenskapliga förbundet. Enheten mellan de två. Personens härstamning. Det gemensamma bästa i äktenskapet och familjen. Att uppriktigt ge sig själv som gåva. Ansvarsfullt faderskap och moderskap. De två civilisationerna,
Kärleken ställer krav. Fjärde budet. Hedra din far och din mor. Uppfostran. Familjen och samhället. Påven tar i den andra delen av brevet upp följande teman. Brudgummen är med er. Kana i Galileen. Det stora mysteriet. Renaste kärlekens moder. Födelse och fara. Ni tog emot mig och stärkta till er inre människa. Jag ska nu läsa två av mig själv valda stycken ur båda delarna av brevet. Hela brevet kan läsas på länk på svenska. Och det är inte min avsikt att rangordna några delar efter deras betydelse, utan de är mer tagna som exempel på själva stilen i påvens skrift. Min förhoppning är att i all anspråkslöshet inspirera till att läsa och tänka igenom det nu heligförklarade påven Johannes Paulus säger. Det första handlar om den religiösa fostran av barnen och det är på sidan 37 i boken. Och det andra om den renaste kärlekens moder som är på sidan 49 i boken och i länken. Men också i den tryckta boken som kan beställas hos mig i mail så länge jag har exempel kvar. Vi behöver alltså en fast grund att stå på. Brevet till familjerna 1994 hör till denna fasta grund. Efter nu gångna 30 år sedan det kom ut som apostoliskt brev har vi all anledning att läsa och diskutera vad Sankt Johannes Paulus den andre tar upp och vad han säger till oss. Så vår tid har naturligtvis andra utmaningar och nya utmaningar i jämförelse med den tiden då påven själv levde. Nu ska jag läsa ett stycke ur den första delen som handlar om den religiösa fostran. Ett område där familjen har en oersättlig roll är den religiösa fostran som är en möjlighet för familjen till att växa som huskyrka. Barnens religiösa fostran och katekesundervisning gör verkligen familjen till föremål för evangelisation och apostolatet inom kyrkan. Vi talar om en rättighet som i sitt innersta väsen är kopplad till principen om religiös frihet. Familjer, och mer precis föräldrar, är fria att för sina barn välja en sådan religiös och moralisk fostran som står i samklang med deras egna övertygelser. Även när de anförtror detta ansvar till kyrkliga institutioner eller till skolor som sköts av ordens folk så måste deras fostrande närvaro oföränderligt och aktivt fortsätta. I utbildningssammanhang måste tillbörlig uppmärksamhet ges åt den viktiga frågan att välja en kallelse. Och här i synnerhet den att förbereda sig inför äktenskapet. Kyrkan har gjort betydande insatser
för att främja förberedelsen inom äktenskapet, inför äktenskapet, genom att exempelvis erbjuda kurser för förlovade par. Allt detta är värdefullt och nödvändigt, men vi får inte glömma att det framför allt är familjens uppgift att förbereda för ett framtida liv som ett par. Det är naturligtvis bara andligt mogna familjer som kan ta på sig det ansvaret på ett fullgott sätt. Vi bör därför peka på behovet av en speciell solidaritet mellan familjerna. Denna kan uttryckas på många praktiska sätt, exempelvis genom via sammanslutningar av familjer för familjer. Familjen som institution stärks av sådana uttryck för solidaritet som för samman inte bara individer utan också gemenskaper som är fast beslutna att be tillsammans och att tillsammans söka svaren på livets viktigaste frågor. Är inte detta ett ovärderligt uttryck för familjernas apostolat för varandra? Det är viktigt att familjerna försöker skapa band av solidaritet mellan sig. Det låter dem hjälpa varandra i uppfostringsarbetet. Föräldrar fostras av andra föräldrar och barn av andra barn. På så sätt skapas en särskild uppfostringstradition som hämtar styrka från karaktären i den huskyrka som hör ihop med familjen. Kärlekens evangelium är den outsinliga källa till allt som ger näring åt den mänskliga familjen som gemenskap av personer. I kärleken får hela uppfostringsprocessen sitt stöd och sin definitiva mening som den mogna frukten av föräldrarnas ömsesidiga gåva. Genom de ansträngningar, lidanden och besvikelser som är en del av varje persons fostran prövas kärleken ständigt. För att klara provet behövs en källa av andlig styrka. Den finns enbart hos den ende som älskade in i det sista. Citatet från Sankt Johannes den 13 kapitlet, vers 1. Uppfostran är alltså en fullvärdig del av kärlekens civilisation. Den är beroende av kärlekens civilisation och bidrar i stor utsträckning till uppbyggandet av den. Kyrkan ber ständigt och förtröstansfullt under familjens år för människans fostran. För att familjerna ska hålla ut i sin uppfostrande uppgift med mod, förtröstan och hopp. Trots de till synes oöverstigliga svårigheter som ibland uppkommer. Kyrkan ber att krafterna i kärlekens civilisation som har sin källa i Guds kärlek ska triumfera. Detta är krafter som kyrkan oupphörligen använder för hela den mänskliga familjens bästa. Jag väljer ett kort citat till som avslutning på den här presentationen utav brevet till familjerna, Gratissima Anzane, som alltså firar 30-årsjubileum i år. Rubriken här är renaste kärlekens moder. Renaste kärlekens historia börjar vid bebådelsen,
med de förunderliga ord som ängeln sade till Maria, som kallades till att bli moder till Guds son. Med Marias ja blir den enda som är Gud av Gud och ljus av ljus en människas son. Maria är hans moder, men fortsätter att vara jungfrun som ingen man har rört. Som moder och jungfru blir Maria den renaste kärlekens moder. Denna sanning är redan uppenbarad i ärkeängeln Gabriels ord, men dess fulla innebörd blir gradvis allt tydligare och uppenbaras ju längre Maria följer sin son på trons pilgrimsfärd. Renaste kärlekens moder accepterades av den som enligt Israels tradition redan var hennes jordiske man, Josef av Davids hus. Josef skulle ha haft rätten att betrakta sin trolovade brud som sin hustru och mor till hans barn. Men Gud tillåter sig att ingripa i detta äktenskapliga förbund. Josef, Davids son, var inte rädd att ta till dig Maria, din hustru, ty barnet i henne har blivit till genom den helige ande. Josef är medveten om, eftersom han sett det med egna ögon, att ett nytt liv som han inte har någon del i har avlats i Maria. Eftersom han är en rättfärdig man som håller den gamla lagen, som i hans situation tvingade honom att skilja sig, vill han upplösa sitt äktenskap på ett kärleksfullt sätt. Herrens ängel säger till honom att detta inte vore i överensstämmelse med hans kallelse. Nej, det vore tvärt emot den äktenskapliga kärlek som förenar honom med Maria. Denna ömsesidiga kärlek mellan makarna kräver, för att helt och hållet vara renaste kärlek, att han ska ta Maria och hennes son till sig i sitt hus i Nasaret. Josef lyder det gudomliga budskapet och gör allt det han blivit befalld. Och tack vare Josef blev så inkarnationens mysterium och den heliga familjens mysterium tillsammans med det djupt inristad i mannens och hustruns äktenskapliga kärlek och indirekt i varje familjs härstamning. Det som den helige Paulus kommer att kalla det stora mysteriet finner sitt ädlaste uttryck i den heliga familjen. Och därför tar familjen verkligen plats i själva centrum av det nya förbundet.